Hej hej, nu är jag här igen. Jag måste börja med att ursäkta om jag ser trött och jävlig ut. Men det är för att vi var ute till... Eller jag kom hem klockan 4 igår för vi var och kollade på ett spökhus. Det var spännande. Men sen är jag ganska trött då, för jag vaknade väldigt tidigt av afrikansk sång och dans. Som det är här utanför varje lördag morgon. De hyr någon lokal här just utanför mitt fönster där de sjunger och dansar väldigt tidigt på hela lördagsförmiddagarna. Så, och så var vi väldigt lite. Men i alla fall, det var någon som ville att jag skulle visa mina 10 bästa köp. Så det var det jag tänkte göra idag. Och sen så kan jag även då göra mina 10 sämsta köp om ni vill. Så om ni vill det så kan ni kommentera här nere. Men vi kör igång! Jag kan ju börja med att visa här 2 bra köp jag nyss har gjort. Och det är den här toppen jag har på mig. Jag ställer mig upp. Och det är en crop top. Oj, alltså nu är kjolen kort här, visar nästan snippen. Men det är en sån här crop top från Big Book som är hög i halsen. Och den kostar bara 50 spänn. Och sen är det en kjol från Gina. Och jag tycker en svart kjol, det är ett bra köp för alla. Det kommer alltid till hands. Man kan ha det till allt. När som helst. Så det är bra köp. Men vi kör igång. Först ut är min Michael. Michael Kors. Jag har ingen aning om vad den här heter. Och inte vad den kostar heller. Det var typ kring 3000 när jag köpte den. Och jag har sagt att jag är jävligt less på den här. Men det är som min enda designväska i den här storleken i alla fall. Så det är ändå den enda jag använder. Och den är ju fin, men man blir lite less på allt man har. I alla fall jag. Men trots allt så var det ett bra köp. Tycker jag. Vi kör vidare. Härnäst har vi en klänning från Big Book, en vit virkad. Och den är också så här stryphals. Jag gillar den här stryphals alltså. Det är så fint. Det blir inte för mycket så här vulgärt med tissar och sånt, utan det är alltid fint. Och den här har jag verkligen använt mycket. Alltså jag köpte den för typ 3 år sedan. Men jag använder den fortfarande. Så jag hade den för bara några helger sedan. Så det var absolut ett bra köp. Sen har vi den här. En skort. Eller säger man skort? Jag vet inte. Det är ett jättefult ord. Och det får mig att tänka på skurt. Ni vet den här seriefiguren. Den här gröna fula med en keps. Han tänker jag på. Men en sån här i alla fall. Och den är bara vit. Och så är det så här lite crisscrossing här nere. Och så är en short här bak då. Det är därför det kallas skort. Men den har verkligen kommit väl till hand som man inte vet vad man ska ha. Utan då har man tagit på den här. Och vitt är ju så fint på sommaren. Det är som svart på vintern. Ni vet, svart, eller på vintern om man inte har någonting att ta på sig då... Det funkar alltid svart och på sommaren funkar alltid vitt. Så white is the new black in the summer, tycker jag. Sen har vi här det jag köpte ändå ganska nyss. Det är linne från Rebecca Stella Fornelli. Och det har jag verkligen använt mycket, det trodde jag inte, men... även om det är jävligt jobbigt för det är för stort så jag måste så här, sätta ihop med säkerhetsnålar och banden är långa. Men det har varit snyggt, alltså det passar... Typ så här, typ den där biten jag visade nyss, då har jag kunnat ha det här till, det blir fint kombo. Det som passar till allt nästan. Inte till mjukisbyxor kanske, men partyaktigt så har det här varit fint och varit bra köp. Eller jag måste nog nästan tycka det, för det kostar fan 400 spänn för ett linne. Ja, vi fortsätter. Här har vi ett par jeansshorts. Och det var verkligen ett bra köp, för jag snodde dem faktiskt av min syster. Och jag vet inte varför jag gillar de här jeansshortsen så himla mycket. Jag har ändå ägt många jeansshorts genom mina år, men jag har aldrig gillat några så mycket som de här. Jag vet faktiskt inte varför jag gillar dem. För det är storlek XS, men de är ändå jättestora, så jag kan inte ha dem utan skärp. Då åker de ner och man visar rumpa för alla. Men jag gillar dem, jag tror det är för att de är låga i midjan. Det är inte så många som är låga i midjan nu för tiden. Jag vill ha låga, det är mer än du vet Natasha Peire, jag försöker bli som henne. Nej, jag skojar bara. Nej, men jag var väldigt inne med höga
shorts, men jag tycker inte det är skönt och jag tycker inte jag passar i det, så låga shorts är vad jag är ute efter. Tipsa om ni vet några snygga. Sen har vi här, visste inte om jag skulle ta med den här, men jag gjorde den då. För den har ändå varit, nu var det länge sedan jag använde den. Men den har varit en god trogen vän. Jag vet inte vad man kallar det här, om det är en blus eller klänning eller what the fuck. För det är som blus här uppe, sen här nere är det som ett band i midjan och så blir det som volang ut här. Men, ja, den har jag använt väldigt mycket sen jag köpte den förra hösten eller vad. Sen har vi här en hoodie från Victoria's Secret. Och då står det här bak, Victoria's Secret, Loves London. Och den här kostar fan 700 spänn. Men det är inte alltid man är på Victoria's Secret, så jag tänkte, what the fuck, jag köper den här. Så jag gjorde det, jag har använt den väldigt mycket. Och sen har jag även den här mjukisbrallan. Det är från Pink, Victoria's Secret Pink-serien, eller vad man säger. Pink-avdelningen. Och de är bara svarta med paljetter, det står Pink. Oj, där. Och de var lite billigare, de kostar 400. Men de har jag använt också väldigt mycket, för ska jag vara ärlig så använder jag mest mjukiskläder, alltså vem orkar ha något annat på sig när man är hemma liksom. Nej, inte jag. Sen har vi här mina Jeffrey Campbell skor. Jag har de här i svart också, men jag tror jag gillar de här mer, alltså nude färgade. De är så himla sköna, alltså jag skulle typ kunna gå Vasaloppet i de här. Även fast man åker skidor på Vasaloppet, men alltså jag skulle inte kunna gå bredvid de här, för de är så sköna. Och de är snygga och bäst, helt enkelt. Det var ett jävligt bra köp. Både de här och de svarta. Det är typ de enda klackarna jag använder, så alla andra klackar var ett dåligt köp. Tror det eller ej. Sen har vi här något som jag använt väldigt mycket, är en svart peplumkjol. Och den har verkligen räddat mig många gånger när jag bara, nej men gud, vad ska jag ha idag? Då plockar jag fram min peplumkjol. Ja, den är så fin, alltså passar till allt och det går ju att ha olika toppar, olika skor, smycken. Och jag köpte den på Kubus barnavdelning, skitbilligt. Så det var väldigt bra. Det enda negativa är att den är väldigt nopprig. Men förhoppningsvis är det mörkt inne på klubben, så då ser jag ingen om jag har några noppror. Det var det. Sen har vi här då. Se. Och nu är den näst sista grejen. Och det är min skinnjacka från Zara. Jag köpte den förra sommaren och den kostade typ 700. Det är även ett bra pris för en skinnjacka ändå. Även om det är förmodligen inte äkta, men jag tycker fortfarande den är lika snygg. Och den passar perfekt både på våren, hösten, sommaren när det är kallt. Lövigt helt enkelt. Ja, sista grejen då. Och det är mina Johnny Bulls. De är så snygga. Och det här är äkta läder. Smelling good. Älskar lukten av läder, då vet man det här är bra grejer. Men i alla fall, de här var ju väldigt svåra att få tag i. Jag köpte dem för ett år sedan. Och alla ville ha såna här och det var hysteri. Det var slut överallt. Men då hittade jag någon konstig sida så jag kunde förhandsbeställa dem på. Så det tog typ 2 månader innan jag fick dem, men jag fick dem i alla fall. Och ändå ganska före alla andra. Men de är alltså lite mer snygga både på vintern och sommaren, typ så att det är barbent. Nej, de är helt enkelt ett bra köp, absolut. Men det var nog det. Jag tror inte jag har, ska se här. Ja, men jag tog nog med allt där. Och som sagt. Ni kan kommentera om ni vill att jag ska visa mina 10 sämsta köp. Alltså jag kommer typ få ångest för då vet jag hur mycket pengar jag har slängt ifrån. Men som sagt, kommentera om ni vill det. Annars så var det allt för mig idag. Så hoppas ni har det bra, så ses vi nästa gång. Hejdå!